Tjo allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Ja, hur mår ni och vad ska ni göra då? Vad kul att veta. I dagens video så ska jag testa en som heter Delicato Punchrulle. Så här. Så att jag tänker att vi öppnar den länge faktiskt. Det är som dammsugare. Ja. Så. Jag har faktiskt tänkt köpa dem innan, men jag har faktiskt aldrig velat våga testa dem. Men jag faktiskt köpte de här nu. Ja, det är en marsipan. Men ja, men vi testar. Det är choklad och inte heller. Ja, det var helt okej. Fem spänn för en sån här. Taget. Ja, men det var god. Rekommenderar den. Betygsättning för 0-10. Ja, men den kan jag ändå få en 8-10 helt enkelt faktiskt. Jag hoppas att innan vi testar punchrulle så glöm inte att like, kommentera och prenumerera. Så ses vi nästa video. Tja.